2. Kör! Starten har gått i Rickard Alleborgs minneslopp för ponnyhästar. Invändigt nummer 1 Miska, följt av nummer 2 Loistagor. Fram där bakom sedan 3 Alfred S. Som fjärde 4 BBS Lea, sedan 5 Jungens Kopiade 6 Grape. Kommer in här i den första svängen, luckan ner sen till 7 Ronaldinho, 8 Savarp Tzatziki och 9 Vitstjärna. Det är nummer 1 Miska som är mitt i den första svängen, flera längder före de övriga. 1 Miska före 2 Loistagor med 3 Alfred S. Ser ut att vara framme strax som 2a. Kommer där ur svängen 1 Miska, Josefin Aronsson i tät position följt av nummer 3 Alfred S. Kommer här drygt 1200 meter från mållinjen. Ledning för 1 Miska som strax då har 1100 meter kvar till mål. Fram där nu sedan då som andra häst istället från bakspår kommer 6 Grape. Inför slutrundan så är 6 Grape framme som 2a, som 3a, 3 Alfred S. Sedan följer 4 BBS Lea, 5 Jungens Kopiad. Där invändigt sedan 2 Loistagor, luckan ner till 7 Ronaldinho, 8 Sarvap Tzatziki, 9 Vitstjärna. Strax ut på den sista bortre långsidan, vi ser ledningen nummer 1 Miska, men det är nummer 6 Grape som är framme som 2, börjar närma sig ledarhästen, fram som 3a, nummer 3 Alfred S. Sedan följer 4 BBS Lea, 5 Jungens Kopiad när vi är ute på den bortre långsidan, 6 Grape strax ut i andra spår för att utmana nummer 1 Miska här när vi har drygt 750 meter kvar till mållinjen, snabbt fram där bakom, sedan går nummer 3 Alfred S. Så det är galopp för 5 Jungens Kopiad på innen. I tredje spår kommer nummer 3 Alfred S med stora kliv och är på den som går allra snabbast ut i tredje spår. Där bakom finns också nummer 4 BBS Lea. Nerifrån köen är det nummer 7 Ronaldinho, 8 Sarvap Tzatziki, 9 Vitstjärna. Ska in här i den sista svängen så är det övertag för 6 Grape i andra spår, men utmanas av nummer 3 Alfred S. Som fjärde nummer 4 BBS Lea, mitt i slutsvängen så leder här invändigt nummer 3 Alfred S. 3 Alfred S, BBS Lea nummer 4 framme som 2 där invändigt sedan 6 Grape. Kommer här strax in på upploppet så leder nummer 3 Alfred S, men här kommer nummer 4 BBS Lea och försöker närma sig. Det handlar alltså om Rickard Alleborgs minneslopp för ponnyhästar. När vi är strax mitt inne på upploppet så är det Alfred S som jagas utav nummer 4 BBS Lea. Kommer här nummer 3 Alfred S, 4 BBS Lea kommer lite närmare här i andra spår. Det är nummer 3 Alfred S, nummer 4 BBS Lea som kommer närmare och närmare, 100 meter kvar. Här kommer nummer 4 BBS Lea till angrepp utvändigt om nummer 3 Alfred S som alltid håller stången. 3 Alfred S, här kommer 4 BBS Lea, närmare oss mållinjen så har vi grepp invändigt för nummer 3 Alfred S.